en tid när den som odlade potatis tog med sig den till sin vän som odlade vete och så bytte de varor med varandra för att få lite variation i kosten. Men sen blev det så komplicerat när den som odlade potatis ville ha mjölk av den som hade kon men som inte ville ha potatis. Och då blev det som såna här trassliga triangelbyten som vi kan se numera när man ska försöka byta bostäder med varandra. Ja, så till slut så kom man fram till att det var bra att ta fram ett system som underlättade det här. Och så hittade man på pengar. Man satte ett värde på en valuta som man sen kunde byta till sig varor och tjänster med. Jättesmart. Men sen har ju pengarna fått som ett eget liv. En egen marknad där det handlas med pengar. Och det har satts i system att tjäna pengar på pengar och gärna samla dem på hög. Inte bara det. Hur ofta hör man inte att man tyvärr inte kan ge bättre mat till skolbarn för att det inte finns nog med pengar? Att vi inte kan ge ordentlig vård eller ta hand om våra gamla på ett gott sätt för att det saknas pengar. Att vi inte kan ge människor en lön som de kan leva på för att det saknas pengar. Att vi inte kan utnyttja de uppfinningar som skulle kunna få vår jord att må bättre för att det saknas pengar. I en värld där det knappast saknas pengar. Det är väl mer att de här pengarna är någon annanstans. Men jag fascineras ofta av det här. Att det som vi skapade för att underlätta våra liv på så många sätt kan hindra liv idag. Och att vi accepterar ett system som till exempel hindrar mediciner från att komma till de delar av världen där människor verkligen behöver dem för att det inte är tillräckligt lönsamt. Det här är ju den verklighet vi lever i. Den verklighet vi skapat oss och som vi upprätthåller. Jesus pratar om det världsliga brödet som mättar kroppen och livets bröd som ger evigt liv. Han är tydlig med att göra skillnad på de här. Och jag tror inte att han menar att det inte är viktigt med mat i magen. Utan jag tror att han använder sig av en bild som vi kan förstå. Vi behöver alla mat för att överleva. Vi vet vad det innebär att vara hungriga. Och vi vet vad det innebär att vara mätta. Men jag tror att han egentligen pratar om någonting annat. Jag tror att maten får symbolisera skillnaden mellan det världsliga och det själsliga. För på samma sätt som vi har en hunger efter mat har vi också ofta en hunger efter bekräftelse, efter makt, efter pengar, efter mer, efter fler, efter bättre och efter större. Och den hungern kan vi kanske mätta för en kort stund, men den växer alltid igen. Den behöver ständig påfyllnad, för den blir aldrig riktigt nöjd. Och den förblindar oss. Den låter oss acceptera system som är djupt orättvisa. Den låter oss acceptera att människor far illa. Och den låter oss fara illa. Den sätter oss i ett system där vi ständigt måste konkurrera och tävla med varandra och oss själva. Där vi alltid riskerar att bli av med eller inte ha nog. Som uppmuntrar till rädsla. Och där det alltid finns vinnare och förlorare. Och det här vet Jesus. Han vet hur vi människor fungerar. Att vi har de världsliga och väldigt mänskliga drifterna. Därför försöker han få oss att förstå att det också finns någonting annat. Det finns ett annat slags liv, en annan slags verklighet. För det jag kommer med är verklig föda och verklig dryck, säger han med eftertryck. En verklighet som inte är det vi ser på och som vi kan ta på, men lika verklig. Eller kanske helt enkelt verklig, till skillnad från mycket annat i våra liv som mest är illusioner.
Den verklighet som skapar liv i oss och omkring oss. En verklighet som låter oss leva det eviga livet för att det ständigt pågår. Nu och bara i ett evigt nu. En upplevelse av livet som inte handlar om jämförelse och separation. Som inte handlar om rädsla och förtryck. Som inte handlar om utanförskap utan gemenskap. Där drivkraften inte är rädsla utan glädje. Och det kan verka omöjligt, men jag tror att det är fullt möjligt. Men det handlar om val och det handlar om medvetenhet. Det handlar om att ta in och låta sig förvandlas. Och jag tror det är vad Jesus menar med att han är det levande brödet som vi ska äta av. Inte som något fysiskt utan helt enkelt en annan slags kunskap och förståelse som vi kan ta in i oss och våra liv. När vi låter hans ord landa i oss och uppväcka en medvetenhet som redan finns där. Så att vi upplever det som han menar är verkligt. Hur vi är en del av alltet. Hur vi alla hänger ihop. Hur vi alla är en del av Gud och hur Gud verkar genom oss alla. De system som vi hittar på är inga naturlagar, men vi behandlar dem ibland som om de är det. Vi lever i en verklighet som vi själva har skapat och vi låter denna verklighet påverka oss. Men hur verkliga är egentligen pengar till exempel? De blir till och med mindre och mindre verkliga. Vi använder färre kontanter och låter istället siffror byta plats i cyberspace. Visst behöver vi pengar och mat i magen, men jag tror att det helt enkelt handlar om att fundera över vilket värde vi ger de olika dimensionerna i våra liv och i vårt samhälle. Det Jesus talar om är ett skifte av verklighet, ett skifte av vilken verklighet vi upplever mest. Och då måste vi också välja vad vi vill lägga vårt fokus. Vad vill vi låta vara navet i våra liv? Jag vet vad jag föredrar. Vad föredrar du? Vi sjunger tillsammans psalm 205.